Tjena, fotomicke här. Ja, ni har fått en liten frekvens på ett brudpar som jag har fotat här uppe i Storforsen. Underbart vackra Storforsen. Och jag jobbar ju som sagt väldigt mycket med Pocket Wizard plus 2. För att då kan jag jobba med blixten på långt avstånd, för att jag fick inte med mig någon assistent idag. De tyckte det var för jobbigt skulle jag tro. Men att så jag fick vara ensam. Men då funkar det jättebra, för då har jag mitt lilla stativ och min lilla SP900 och kör mina bilder utomhus. Och som blir jäkligt bra, måste jag säga. Och sen självklart så kör jag ju med ja, ni vet ju alla vilken kamera jag kör med. Jag behöver inte säga så mycket. Jag kör ju Nikon D700 med flashen här, för att den är ju snabb att köra. Men den här typen av bilder, då måste jag tyvärr gå över på en Pocket Wizard för att få det här långa avståndet med blixtsyn. Men som ni ser här, jag kommer att köra lite zoomning här på miljön här. Det är helt underbar miljö att fota brudpar i. Brukar vara här ganska ofta och fota. Närstenen, det är lite långt från Luleå, för det är ju kanske 11-12 mil, så det är en bit att köra. Men vad gör man inte för bra bilder? Men jag säger väl bara hej hej från Fotomicke. Puss och kram på er. Ja, tjena, Fotomicke här. Ja, i bakgrunden så ser ni ett brudpar som jag just har fotograferat. Och där jag har använt Pocket Wizard som ligger där uppe på klippan. Kommer lägga upp lite exempelbilder på hur det ser ut. Men ha en bra dag, vi hörs. Hej hej från Fotomicke. Ja, då ska vi titta här på miljön som jag fotar brudpar. Det var här jag hade dem sittande. Och så fotade jag från klippavsatsen där borta. Och här brukar vi dyka ner och ta lite härliga undervattensbilder också. När dykarna hoppar ner. Men idag är det lite för kallt för att ta den typen av bilder. Men som sagt var, Fotomicke, han hittar på en massa tokigheter. Hej hej!